den här lagen. Och lite grann om vad vi pysslar med i det här utskottet. Det blir lite blandat. Men det blir en hel del regelverk. Men jag ska börja i en annan ände. Det är också ett sorts regelverk. Det är det här. Vi pratar ju alltid om de här ballastanden. Nu har vi skrikit vargen kommer en stund här. Vi hade ute dem en stund här också 2013, men det skedde sig. Så nu, nya prognosen här, det är att de här nya ballastproduktstandarderna kommer ut 2016 i bästa fall, mer troligt 2017. Bara så att ni, det är ingen brådska med dem än. Det kommer att dröja en liten stund till. Och även den här obundna lagen, då, den här 13285, är under framtagande. Den ska bli harmoniserad nu, så nu ska det gå att se märka med den. Och den har kommit lite längre, den har varit ute på scenen kvar och ska skrivas om nu. Men problemet är att den hänger delvis ihop med de andra. Där factory production control och de här bitarna kommer att användas. Så vi får se hur det går med den. Det är risk att den blir hängande också fram till de här ballastandarna är klara. En annan sak vi pysslar i vårt utskott då, det är det här med ringanalyser. Och nu är det på gång en ringanalys här. Frisesindex, kulkvarn och kondensitet. Det är det som kommer att drivas under det här året då. Och det drivs redan egentligen. En tidplan ser ut på det här viset att anmälningar är redan klart. Faktureringen är också klart. Vet ni vad jag är rätt ända? Utskickning av material. Det är Håkan Arvidsson som håller i det här. Och han har sagt att nästa vecka ska ni börja titta i era brevlådor för att risk att det dyker upp material till det här. Sen har man på sig mars ut att göra provningen. Och så kommer det sammanställas under våren då. Så efter sommaren så finns det förhoppningsvis rapport. Har du lovat Håkan, eller hur? Det kommer alltså vara tre material som kommer att gå ut i den här ringanalysen då. Och 16 laboratorier är anmälda. Inte till alla tester, men till totalt så att säga. Så nästa metod då, så kanske vi kan redovisa resultatet av det här. Sen ska jag prata lite om det nya regelverket som har kommit ut då. Det här drog ju Kenneth lite grann. Att vi har gett ut de här nya metod eller de här nya kravdokumenten som är knutna till AMA. Och det gamla namnet har ju försvunnit då. Och jag kommer att prata om lite grann om det här obundna laget för vägkonstruktioner. Och egentligen vilka ändringar som har skett det jämfört med de gamla kravdokumenten. De här dokumentet är ju knutet till AMA 13 då. Och det har skett en del tekniska ändringar jämfört med det som hör ihop med AMA 10 då. Och det är framförallt de här egenskaperna som har gått in och ändrat lite grann. Det här med frosthalka, källfarlighet, krossnyttegrad, nötsträngskaper och petrografi. Petrografi slash glimmer. Bärighet är också det kommer jag att prata om här. Det här med frosthalka det är lite knepigt. Det är ett krav vi har för att vägen inte ska bli hal för fort när kylan faller på eller när det blir snabbt temperaturfall. Och det har varit lite otydligt skrivet, men nu har det kommit in en skrivning som att alla naturgrus och bergmaterial är undantagna. De anses uppfylla det utan att roa det överhuvudtaget. Det här gäller ju andra alternativa material som har större värmeisolering. Så får ni in några labb och ska prova värmekonduktivitet på grus eller stenmaterial så kan ni, behöver ni inte göra det. Utan det är bortskrivet nu så att säga. Och det anses uppfylla kraven. Det här gäller ju mer slagger och ändå mer isoleringsmaterial och sådana här saker. Sen har det förts in ett krav på källfarlighet och det gäller ju skyddslager då. Det har visat sig att i och med att man har gjort om de här kongränserna lite grann och finmaterialhalten är ganska låg diameter på finmaterial så att säga. Så det har visat sig att vissa material som innehåller mycket finsand. De blir källyftande trots att man döper dem till friktionsmaterial. Så blir de källyftande. Så det har införts ett krav på källyft eller på vad heter det, egentligen på kapillär stighöjd. Då. Det är ett mått på hur mycket vatten som kan transporteras upp då egentligen. Men det är en ganska krånglig provningsmetod. Så där finns det också en friskrivning om man ska kalla det för någonting. Där man säger att har man ett visst eller ett max mängd material på sitt 0,25 då. Så uppfyller man kravet ändå.
Så det är ju det som man egentligen ska kolla. Så man tar det ur kornkurvan egentligen. Och det är framförallt sådana material med mycket finsand i som man har fått det. Och det är ofta material i väglinjen när man har gjort sånt här. De har tagit finsand. Flygsand är ofta en sån här sand med mycket fin jord i då. Eller inte fin, men finsand i. Så det har införts ett nytt krav på skyddslager då egentligen. Men ni behöver inte skaffa den här metoden för kapillärstighöjd utan titta på kurvan istället. Sen är ett försök att göra det lite enklare. Det här med krossytegrad är ju en knepig metod överhuvudtaget. Så kravställande, det är många fraktioner som ska räknas ihop och sånt här. Men kravställande har begränsats till den fraktionen som gör det bärande skelettet i konstruktionen. Så att det är den fraktionen som kravställs. Så man behöver inte testa alla fraktioner när man gör kontroller av det här. Utan det räcker. Förstärkningslager blir två fraktioner för den är så lång. Men för det övriga överbyggnadsmaterial så räcker det med en fraktion. När man kontrollerar krossytegraden. Dessutom grövsta fraktioner som gör det lite enklare att kontrollera och bedöma. När man kommer ner i mindre fraktioner så är det en väldigt knepig metod här. Nötningsegenskaper, där har vi släppt lite grann på kraven egentligen på förstärkningslager material. Vi har alltså höjt från det förra kravet som vi hade på 20 då, upp till 25 då. Om man trafikerar material, om man otrafikerar, det finns ett undantag då, att lyckas man lägga ut utan att trafikera det, då får man ha 25 och 30 då. Men det är upphöjt en kategori då enligt den här produktstandarden på förstärkningslagen. Bärlagen ligger på med de gamla kraven. Det här finmaterialkvalitet, det som vi mäter med sandekvivalenten. Där har vi den situationen att vi har två stycken, eller vi har fått en ny metodstandard. Och den metodstandarden ger helt andra värden än den gamla metodstandarden. Vilket gör att man får två helt olika värden. Och nu är kravskrivningen på det här viset att man kan använda båda metoderna egentligen. Men det är olika kravvärden då givetvis. Så, men kravdokumentet då lämnar upp det för båda metoderna. Och sen är det här med petrografi då, som i verkligheten betyder glimmer. Så har vi skärpt till kravet lite grann på glimmerhalten. Framförallt när man var den här varianten men inte att den inte får trafikeras. Så har det sänkts från 50 till 45. Det är osäkert var kravet ska ligga. Det bygger på erfarenhet. Eller det, problemet är att man har vägar som går bra och man har vägar som går till helvete. Och de åt helvete tittar man för glimmerhalt och så försöker man sätta ett vettigt krav på det. Men det är ett ganska litet underlag. Och nu har vi haft en väg här som har legat, ett par vägar som har legat omkring 50 eller strax över 50 som det gamla kravet. Och de har gått så där. Vi har fått permanent deformationer i dem. Så nu är kravet sänkt lite grann. Det pågår ett projekt på VTI också att titta lite via Triax på det här också. För att försöka säkerställa var vi ska lägga nivån. Sen ska jag prata lite om metodbeskrivningar. Det är fler som har gjort idag. Men jag tänkte koncentrera mig på de som har med ballast och obundna lager att göra. Metodbeskrivningar är ju sånt här som Trafikverket tar till när vi inte har Europastandarder. Och väldigt mycket av metodbeskrivningar handlar ju om fältmetoder och mätning i fält och sådana här saker. Rotagning och sånt där som inte är Europastandard som är mer labbmetoder. Så vi hade ju en stor satsning förra året. Den försökte omarbeta en stor mängd metodbeskrivningar och göra till Trafikverket. Då. Det var ju gamla VVM, det gamla vägverksmetoder de flesta av dem. Och vi har lyckats få ut hyfsat många. Jag var uppe i 15-16, Tobbe håller koll på hur många det är. Och vad det gäller ballast eller obundna lager då framförallt egentligen. Så är det här de viktigaste som har kommit ut nu då. Det är två eller tre stycken egentligen som har provtagning och provberedning att göra. Och det är provtagning och bestämning av nötningsegenskaper som alltså man tar prov för att göra mikrodevaller och kulkvarn och lucernlers och de här. Och sen är provtagning och obundna material, det ska jag prata lite mer om sen. Sen är provtagning och provberedning för bestämning av bergtyp. Det är alltså när man ska bestämma bergtyp då, hur man framförallt provberedningen och egentligen nedkrossningen.
De här två provberedningsstandarderna är inte så mycket ändrade i, de är bara lite uppdaterade, men det är inte mycket innehållsändring i dem. Sen även glimmerhalten har vi skrivit om lite grann nu, ska också prata lite mer om senare. Och så finns det en för provning och provtagning för bedömning av asfaltgranulat egentligen. De här pratade ju Martin om, de flesta av dem redan, så det behöver inte säga så mycket om. Men det är ett antal nya då, som har kommit ut med georadar och kärlimitering. Då. Sen lite grann, så har det kommit en petrografisk analys som man ska nämna några mer ord om. Och sen har vi två stycken som är på gång här nu då, som säkert kommer ut, eller förhoppningsvis kommer ut under våren. Inventering pratade också Martin lite grann om, den kommer ut snart förhoppningsvis. Och när med beställer siktning av grovkorniga material då, här jobbar vi just nu med i metodutskottet. Då. Så att tanken är att den också ska bli klar i vår. Det är de två vi har kvar egentligen då. Sen finns det en till med yttäckande packningskontroll också. Den har inte så mycket med labben att göra egentligen. Men den ska också omarbetas under året. Samma här, de gamla beteckningarna är borta, men det är många som har sagt idag. Men det var det jag sa nyss i stort sett. Att det är de här som har kommit ut än så länge då. Jag pratar lite grann mer i detalj om de här. Alltså, är det provtagna obundna material då? Det är omskriven en hel del faktiskt. Och den här standarden ska göra, det är provtagning av obundna material som redan ligger i väg egentligen. Det har ingenting med det här med täckt eller upplag och såna här saker. Det är provtagning på väg då. Och det är tre syften med det här egentligen. Det ena är den vanliga kvalitetskontrollen. Alltså den som vi beställer via AMA och det här regelverket egentligen. Det är den provtagningen. Sen är provtagning vid tvist som inte skiljer jättemycket, men det finns några detaljer som skiljer. Och sen finns det en annan provtagning vid inventering då, när vi vill inventera vårt vägnät. Där noggrannheten inte är lika stor egentligen som vid kvalitetskontroll. Så det är lite skillnad där också. Och tittar man lite in här så en sak som har fört in jämfört med den gamla provtagningsstandarden, det är att nu kräver man en riktig provtagningsplan. Det har saknats lite grann innan. Man ska vara medveten om vad man ska göra innan man är där. Annars blir det lätt fel. Och det ska dokumenteras då. Syftet, vilka laboratorieanalyser som provet ska förväntas göras. Läge på provpunkter är inte minst viktigt. Alltså det ska man veta innan man är där. Och så vilka lager som ska provas också, vilket material man ska ta. Och så erforderlig provmängd. Det här måste man ha klart för sig innan man åker ut och tar prov. Och det är krav på att det ska göras innan nu. Sen det här med urvala provpunkter då. Och det här beror ju syftet med provtagningen. Ja. Är det en kvalitetskontroll av ett utfört arbete, då är det ju slumpning som gäller. Då ska man ju få ett representativt värde för det material man har lagt ut. I tvist, det beror ju på vad tvisten handlar om. Är det ytan det handlar om? Eller ett helt objekt, då är det fortfarande slumpning som gäller. Däremot om man går ner och ska titta på specifika punkter där man misstänker att man... Att det är undermålet så att säga. Då får man ju sikta på dem. Men det ska man göra upp mellan beställare och utförare. Och det får ta det för inventering. Ja, då ska man ju göra den så effektiv som möjligt. Man ska få så bra bild som möjligt av objekt. Det är ofta inför förstärkning när man gör sådana här provtagning. Och då får man ju rikta proverna för att få ut så mycket som möjligt av så få punkter som möjligt. Då går man in och tittar. Där när man har skador går man en lämplig punkt att prova till exempel. Det ska man inte lägga ut i ett rutmönster, den provningen. Sen har det kommit in upp ett antal krav på lite mer preciserat hur man ska göra själva provningen. Då. Vad det är för krav på djup och bredd och på hålet och sådana saker. Man får stämma lagertjockleken. Och det är även ett krav på att man ska i fält göra en okulär bedömning. Det har visat sig att det ibland blir misstag annars, var materialet kommer från egentligen. Då har man någonting att checka mot egentligen. Sen måste man ju ta in det på labb och göra en utförligare provning. Då. Så finns det även en definition hur man ska återställa
sin provpunkt. Det finns till och med ett krav här som man minst kan lösa om man får problem efteråt. Och det är att man får inte maximalt 5 mm skillnad efter ett år. Om man tänker hålla sig till, och man kan diskutera om provpunkten är tillräckligt bra lagad eller inte. Det finns ett krav. Sen det här med laboratorieprovernas vikt är den eviga diskussionskällan. Hur stort måste man ta? Och det är mycket, mycket för och emot. Den här, de här tabellerna är ju en kompromiss. I de lite grövre fraktionerna så är de i princip satta så att ja, det här är för inventering. Men det finns även en tabell då för leveranskontroll och kvalitetskontroll. Och de är, den här sista tabellen är i princip satt så att den sista stenen på den största sikten ger 1% skillnad på den sikten. För de grövre fraktionerna. Det är noggrannheten man får så att säga. För ska man verkligen få, om man pratar decimaler på högre sikter och sånt där, då blir det enorma prov. Så det blir en kompromiss mellan tillräckligt noggrannhet egentligen. Och som ni såg så är det betydligt mindre, framförallt på de grövre inventering än med det vi krav. Då. Sen glimmer, det här med glimmer, den metodbeskrivningen är och lite omskriven nu också. Det är framförallt två bitar som är omskrivna här. Och det ena det är att vi har infört tre olika metoder egentligen. Tre olika metodiker för hur man räknar glimret. Och den A här, den här att man plockar kornet tills man har kommit upp till ett antal, det var ju den som fanns förut. Men B och C är nya då i den här metodbeskrivningen. Och de är egentligen samma sak. Det ena gjort man i epox och andra gör man det inte. Och principen är att man strör ut kornen över en yta. Det, alltså det är point counting vill jag kalla det, men det blir geologerna galna, eller bergsrumsgeologerna galna på mig. Men alltså, man precis sprider ut över papper så man bestämt vilka korn man räknar innan, de som ligger på en linje eller de som ligger i en ruta. Eller alternativ till det. Då. Att man liksom har bestämt vilka korn man ska räkna och sen sprider man ut dem då, så de inte ligger på varandra. Och det kan man göra med att gjuta in i epox och ta ett tunnslip då, det blir samma sak egentligen. Så har man gjutit in, då är det lättare, då ligger de absolut stilla. Men även den här att bara spruta dem över ett papper med linje på fungerar också. Sen en annan metodbeskrivning som har kommit ut nu, det är petrografisk analys. Det finns ju i Europa. Okej, förlåt. Den är färdig och väntar på Trafikverkets byråkrati. Det är lagom. Nästan kommit ut den. Den är färdigskriven i varje fall. Tanken med den här metodbeskrivningen, vi har ju en som är kopplad till Europa standard och sånt här också, men den talar i princip om vad materialet heter. Den här är mer avancerad. Tanken med den här är att vi ska använda den när vi beställer petrografisk analys, så vi vet vad vi beställer för någonting. Och vi beskriver då på ett enhet, så att alla som ger oss sådana resultat då, beskriver det på ett likartat sätt då. Och dessutom har införts en numrerad skala så alltså man kan beskriva kornform, kornfogning, kornstorlek. Alltså kornstorlek på kornen i massan, så det är inte någon siktning här, utan mineralorientering och mikrospricker. Och det här ska beskrivas på ett enligt sätt, men det kommer främst att användas när vi kommer att inventera berg för framtida användning, berg som vi har i väg eller järnvägslinjen. För att beställa en petrografisk analys så kommer vi att använda oss av den här. Det ska alltså ligga till grund för vad vi ska använda de här bergmaterialen som finns i väglinjen till. Göra en bedömning vad de kan. Och kanske även kommer att dyka upp som en beskrivning i totalentreprenader till exempel. Ett sätt att beskriva berget. Och då blir det ni som får tolka dem, eller minst entreprenörerna. Var det ont om tiden ibland? Ja, den här sista bilden. Lite kort bara det här. Vilka dokument gäller? Kenneth var lite inne på dem. Vi kan avsluta det här med som en repetition av det här. Vad det gäller AMA.
upphandling och kontrakt och sånt där. Och det är det som, precis som Kenneth sa förut, att gällande dokument i kontrakt är det som gäller vid förfrågningsunderlagets publicering eller utgivande eller vad man kallar det för någonting. De dokument som gällde då, det är de som gäller i den här entreprenaden. Och vad är det då som gäller? Om man tittar på SSCN-standarder så blir det knepigt. För att det som gäller är det som, om man gäller, eller harmoniserade standarder åtminstone, då är det som publiceras i Official Journal. Det är inte när CIS ger ut dem, utan när det publiceras i Official Journal, det är datumet som gäller. CIS kan ge ut dem ett år, ett halvår innan. Så det är jätteknepigt att hålla reda på. Och dessutom finns det så att det finns en övergångsperiod mellan att båda standarderna gäller. Och då gäller den gamla standarden till det här date och withdraw som är ett datum som finns i standarden. Med, eller i beslutet om att införa en ny finns datumet egentligen. Det är inte standarden, men beslutet att införa en ny. Så där är lite knepigt och det kan göra att det är flera standarder som gäller samtidigt. Eller fler. Två standarder som gäller samtidigt. Och sen det här med TRV-dokument också. Alltså de kommer ju inte att byta namn utan de kommer heta samma sak. Men det kommer heta version 1, version 2, version 3 och så vidare. Men det ser man ju inte på titeln. Utan det ser man egentligen bara när man kontrollerar när ett nytt dokument har kommit. Så det är knepigt att veta vilka dokument som gäller. Men vad gäller TRV-dokument, enda sätt att kolla det egentligen det är att gå in och kontrollera att det inte har kommit ett nytt. Så är det här senare. Ja, gott folk. Då var metoddagen slut för i år. Alla är jättepigga nu. Jag är inte pigg. Men det har varit som vanligt en jättetrevlig och intressant dag med många givande presentationer. Vi har fått höra både om asfalt, bitumen, ballast, oförstörande fältmätningar, till och med lite cement och en dos regelverk också som vanligt. Så att, tack så mycket alla ni som har varit här. Tack de som har suttit och lyssnat hemma på link och tack alla som har presenterat. Och så välkomna väl tillbaka till nästa års metoddag. Jajamän. Tack, hej då.